En man som heter Ove, baserad på Fredrik Backmans succéroman med samma namn, har valts ut som Sveriges Oscarsbidrag 2017. Detta meddelade Svenska Filminstitutet idag vid en presskonferens. De slutgiltiga Oscarsnomineringarna avslöjas den 24 januari 2017. Regissören Hannes Holm tycker att det är bra för svensk filmbransch att en film som också har gått hem hos biopubliken fått erkännandet. Det roligaste har varit att varje dag få jobba med projektet, för att det har varit så köttigt och grötigt och härligt och sådär. Och det jobbigaste har nog varit att boken är så himla populär, så att man återigen, det har funnits höga förväntningar på alla har sin egen personliga tolkning av boken, och så vet man att man kan ju inte alltid uppfylla dem, så det har nog varit det jobbigaste. Det är förbjudet att köra bil i det här området. Men du kanske inte kan läsa svenska skyltar nu? Jo, det kan jag. Men är du blind kanske? Är det jag som kör? Producenterna på SF Studios köpte rättigheterna till historien redan innan boken hade getts ut och var hela tiden säkra på att det här skulle bli en riktigt bra film. Men Hannes Holm, han nappade inte direkt. Man kan inte bara ta en bok rakt upp och ner som filmregissör om man har blivit presenterad för en bok bara för att man får jobb, utan man måste skaffa sig en relation till boken. Liksom. Och när jag läste boken så kände jag igen mina föräldrar i boken och deras liv och deras kärlek, deras kärlekshistoria innan vi bröderna Holm kom och förstörde deras härliga tid. Liksom. Och då kände jag att nu börjar jag hitta en liten ingång till hur min film ska se ut. Rolf Lassgård har framgångsrikt gestaltat den griniga gubben Ove och även blivit en belönad med en guldbagge för sin prestation. Det finns även många medlemmar från branschsidan filmcafé.se med i filmen då det söktes roller där. Men vad letar Hannes efter då han söker efter skådespelare till en produktion? Väldigt enkelt vanlig ambition. Ambition att vilja någonting och energi. Det börjar vi med. Liksom. Och sen tror jag att man precis som jag då måste vara lite dum i huvudet. Tror väldigt bra grej, för att jag tror att man måste släppa lite kontroll, och en duktig skådespelare måste vara dundersmart på ett sätt, komma ihåg sina repliker, vet hur de ska gå, men fortfarande dum i skallen också och lätt förvirrad. Så att den kombinationen tror jag är väldigt bra. Filmen hade biopremiär på juldagen 2015 och har setts av över 1,7 miljoner biobesökare. Har Hannes några tips till regissörer som vill lyckas så här bra med en film? Ja, det har jag. De ska leta efter Ove, en rätt vanlig gubbe som finns över hela jordklotet och på många platser i Sverige, i ett svenskt radiosområde. Att man ska leta efter svenska vardagshistorier. Leta efter historier där vi kan känna igen oss. Livet är ganska jobbigt. Vi försöker spela dataspel, vi försöker göra olika saker. Hitta berättelser ur den svenska vardagen, för den som är hisnande. Och det skulle jag vilja se fler starka dramer om. Den danska filmen Hämnden till exempel är en sån film som spelas i en vardag men ändå har en hisnande berättelse. Den kombinationen skulle jag vilja se mer av. Jag ska inte gå på galan med dig i alla fall. Och nu önskar vi lycka till och hoppas på en riktig Oscarsnominering. Du, jag har faktiskt tänkt på en sak. Sluta skryt.